Nei, jeg stand ved fjærstøyene på nå. Fjærstøyene. Fjærstøyene. Jeg er på som fjærstøyene om... Må løte. Til å... Jeg er i den gjerne for 8-tøyene. Hæ? 20.00. Jeg sa den tverre vik, sier man. Tror jeg at universitetet blir ikke den 15. Jo, jo, ma, jeg må inn da. Jeg vil gjerne bygge oss her, vet du ikke om. Vi finner til alt, oi. Ok, til å, bussen kommer da, så jeg må ferdig da. Ok, jeg kjøres ned. Bye. Til å, kjøtta. Hva er den her bussen ferdig? Her om en 30 minutter. Altså, 30? Ja, det mener jeg. Ok, takk for det. Go back to plant the seeds we didn't remember. And let's build a practical sex machine. Da, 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 da. To meet the needs stacked up since last November. We'll travel to places we don't have time to hear about, 'cause we close our ears to the old generation. And we'll pleasure the pleasures we don't have time to care about, 'cause we close our minds to all of our temptations. Hei! Hei, Dan! Slå inn den! Nei, boss fyrt for meg en tredje motor, så... Takk, Bausk! Thank you, listener! Da, Frodo, vet du. Det hadde ringt til svelte jeg stod med veldig faster. Jeg tar. Ja. Takk, Berit. Det har gått alltid en seriøs land, ja. Ja, hva så? Oi, ser du da. For da... Hva spør du da? Jeg vet ikke hva. Skal du ha bilen nå? Nei, spør jeg ikke. Jeg bor på en fin. Jo, det er jo ikke galt. Nei, sånn er det. Hvor bøyler du? Helt typisk, ikke minst det. Ja. Som står han nå, altså, jeg kan nesten ikke lese være ved å se han bare at vi er der voldsig kratje under sjo. For jeg liker, bortsett fra det er folk for å hoppe til av ha-husen. Ja. For jeg gir det lasje kryss. Oh, vil du komme han fremst? Det er høyere enn bedre enn at du forsker sammen for den. Altså, at det er rett nytt. Ja. Altså, hvis leier en veiker, så må han vise frem som størsker. Alltså för att bölkerna ska kunna ilo. Ja. Så helt del. Alltså Nietzsche, han är en av de mest tydningar mest drit över näkrande. Alltså filosofer i rör. Jag vill ta, okej, vi kan nog inrömma till att Orwell och Rowling, det kommer kanske där på hatt vi han, sån in mittlen. Men legal, alltså av ötlån filosofer som har skrivit i rör, så är inte det lika tårar, alltså man säger tårar, tårar är norskt akkurat det som tänkt. Ja, sin bil. Jo, men til, apropå Wasserskratchen. Ja. Så håper jo folk for å minne som er farvelball. Akkurat som det. Ok, stelt, jo. Ja, for helt kjeft, det er så forbannet godt, var det.
Du verst nekka segja fotler. Nei, for jo, altså, da man er verster, så kan man ikke være fotler, da. Så må man hava skilt å tenke noen. Ja. Ja, simpelthen, det er bare... Det er bare simpelthen så godt. Men jeg fatt var gammelig, ja. Det rykker jeg bare så godt. Det var hula, det var denne. Så styr, ja. Jeg er så samtidig jo en ekle pinne jente. Ja, ok. Blondina, større brinke. Hva er det du som må ha skilt det? Ja. Ikke la ta med dame. Større brinke? Ja. Jeg synes han tar sånn ekle om politikk og religion og ekle djup samtidig. Jeg tenker ikke at jeg følte at jeg var så klokere. Bena, Blondina, større brinke, var det ikke hun som var på båret dansa? Hæ? Ja, en sånn Blondina var oppe på båret dansa. Først var det hun for å synge til... Snær Fire Five. Jeg vet ikke hvor pokkeren til å kjeffe den flømme eller gynner. Men jo, altså... For å synge av tøy, og så begynner han føde på seg selv her. Med alle dranger samlet sånn om. Det var nok så interessant at... Jeg hittet etter. Nei, det har jeg ikke kjørt, ja. Jeg sa ikke. Hva var det? Nei, hentet det? Jeg tog inn alltid, jeg tror det. Nå, jeg tog alltid. Hva var det da? Det er spekulerer jeg på. Det er et eller annet jeg som følger med hånden, og det er greier å stryke. Og så endte jeg hånden sammen med Peter. Nei, Peter var det han kallet. Peter, ja. Ok. Men sikker på at du også som jente? Blondina, Sarah Brinke, Finn Rave. Yes. Sotar? Ja. Jo. Sotar? Hør du? Nei, lekk her. Hør du? Ok. Alexander. Nå. Ska vi ikke ned, da? Ja, vi har en måte. Ja, skulle du ikke si det? Det var bussenferien som holdt i meg, så vi tenkte bare å henge ut. Alle til Arne Fares der. Yes, får vi sikkert være på en ordentlig mann. Ja, akkurat det. Jeg skal være. Kan jeg få doffa? Få åpne av pilsen? Jo, klassisk. Sure, en game. Hva er det problem? Snasje ikke doffa. Ja. Om jeg feien ble opplått, helt sikkert doffa skyldt meg. Alles. Det andra shit är såna fighter för matchering the Hulk versus in 3 mode. Give me. Edward Norton? Nej, jag tar med Leslie Earl Weston som Magnet Director. You know. Shit, han är fighter. Det är en perfekt metafor på att det är en samsyn person ihop till skatten. Ha? Alltså, är det bara Ja, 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 jag tror att fantastisk algoritm för att det är en samsyn person för att skapa den. Du vet. Känner dit Han kör Bruce Banner, han forskar, ja. Ja. Han är bara det av vanliga Louisville, då är forskar i det mest hälsosamma stället som till. Och så en där en som kommer Hendrigen, han vill rakt sig en gammal stradling och tillfällande för han så ägst inte att skapa den. Så han det, så vill han samflight, där vi sån till motronen, herren, där röna bergar nyer, så herren, där representerar sån där högra vända reaktionera homofobaren samflight, alltså psykopapper röna dräpa han, men också han ständer bara mot det, han ropar, ah, är du hot, vars, det har vi en fucking check på sån grön slang och är det en lastoskopare till kunde så tagga med. Fight. Jag har aldrig fått en förlåt. Vad det var? Det var det tullt chicken som finns så nej men. Jag valde. So man, Copenhagen University. Spent there. Jaft ja, forska. Åh, inte kan vara folk på andra gott att ut land nu. Äntligen. Ja, men det blir ikke etter meg å spille det jo. Ja? Altså, er du ikke slik? Kjellis med meg? Nei, men det er løsninger med meg. Hvor først så til Danmark eller dansk er det litt torsk jo? Ja, det er de forsvar. Hva er det jo? Ja. Altså... Det er så fint universitet. Slapp ikke inn i Skottland, og kjipt her i Danmark. Det er så hamrende fint universitet. Ja, særlig hvis man skal være litt så dansk, eller så dår så. Ja, ja. Hva er jobb selv om man færer dansk, eller så dår så, da?
den som skulle lære dansk om. Som Petter Beck? Nei, nei, nei. Far, oh, jeg skal ikke være som Petter Beck, altså. Psycho. Aldrun. Han fucking psycho, ja. Men jeg gjør det kanskje tre gitt litt over skolen. Takk at sikkert. Hei, så måtte jeg bli kjøttkikkeren. Nå, ja. Helt ikke med ille at han det er. Fratt, altså. Helt til bois. Helt til bois. Og det er bare jeg kan starte at jeg ikke nå. Halt det her nå? Nei, nei. Det er gåg nå. Men to, vi skal helt til. Jeg er helt til litt fjerdest, du. Som du gjør? Ja, det er, altså, det er den aller beste lærhatt som er til. Kjøtt her. Okej, så ska jag mer men alltså det att mitt arm så blir ju leaving bachelor. Ja. Så faktiskt något jag gör nytt då. Ja, det är så. Så kan det för sig bli då ju. Som kvärt. Det kör du tanke på. Master, så det kör. Ja. Ska det då? Vad ska jag så hade jag sett prat hur ska sånt fatt. Fatt. Det då går jag fram till planer. Jo, men altså, du veist. Ikke få en ekstra degree, tva. Jeg skal begynne jam, men teknisk er det litt, så er my life dream fulfilled. Annars så er det, ja. Ok, vel nok, du. Vi tar hele tiden. Ok, nå har du tås om hans teknisk er noe i 4 år. Ja, klar. Det kommer, han. Ja, det kommer, jeg mener det. Det kommer. Man skal bare skumpe under kreativiteten, da. Det er bare bad karma, så. Men jeg mangler bare å finne en mega fighting character, så er det. Kan du bare spille dere? Ja. Come on. Jag ska bruka också bättre än allt som tid kommer vi. Nej, jag kan inte gärna vi. Whaleman! Na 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 Whaleman! Come on, ett la shipkiller. The fantastic big daffrell. Come on, dude. Jag ska bruka också Watchmen material. Det är kört att säga. Ja, come on. Ja, ja. Gå och fantasi så hemma och kunna bruka. Ja. Men det är klart det. Helvete, asså. Men asså, alltså det känns någon uppbyggning? Nej, asså, man, det är så ivor där i uppbyggningen, men det är bäst. Kirkby, han, tecknaren Kirkby, han är ju sån här uppbyggning då. Alltid att, kanske, John Tyre lever några PHD i festivalet. Men asså, jag har inte tro att Skefas var en förklarad, men det var pissefight, allt bryska då. Ja, men, jinktas för lite. Ja, han kan så. Gefas var en fighter. Det gör sitt bästa. Ja, men Mildersson som Mildersson. Ja, för helvete. Som står och satsar på den här gårdla kreativa utmanat så fan han faktiskt skjuter ut. Så ser det bra. Ja, ja. Ja, väl. Kan man nog köra utland? Ja. Men då, seriöst. Du har inte hört att tom färger. Du har inte funnit av era mentan. Och nu folk. Ja. Jag vet inte, tur som färger. Jag har tas jag kan köra som vill här och utan att importera. Eh. Lo and behold my friends, the dark lair itself. Correct assumption my dear Watson. The Davis gick a look at the first that said real long. Those swings. Ja, det är. Vad ska jag göra? Jag tror inte så här något så bachelor, utla en bachelor där är totalt devaluering inflationssystem om det är värsta skit. Ja, ja, okej. Doffer! Du vet ikke om det hjelter helvede! Jeg slipper han ut, tror jeg. Morgan! Morgan! Ja, det er mokkatt. Kan du se her? Jeg tror du skulle til Danmark her, det er nok, tror jeg. Jo, men tvattbussene forsinker, så... Jag tänkte bara känna dig att jag lyssnade över för oss, ja. Yes. Jag tycker inte att det var en god dag. Jag kommer att vi inte är i en mocka där och fucka upp. Kan jag slå? Jag tror att jag pittar. Catch us in up, the usual way. Ja. Och gå ut och få. Att det var att tro att jag är röj när jag pittar. Ja. Hast det en chans. Jag pittar. Jag ska vara här och köpa. Så, Taffa, du lyssnar stort så, ja? Okay. For helvete da, for en pisse skiten den her. Nei, jeg tror bare lukket av duett. Sinne opp en dag, da. Ja, ja, men takk, George. Men hva heter man da? Du, altså, her er det min tur. Det helteske er Word is Spass her. Ja, ok, altså, ok.
Jeg er ikke real nek til at det er, til at det er Star Wars og hva fann alt det er etter da i dag. Men jeg vet en sånn, hva er det så der? Trekkie eller hva fann er det etter? Hooligan eller hva? Hooligan eller hva? Hooligan eller hva der, takk det. Jeg er ikke helt heit der, men det er alai altså. Så er jeg sikkert dyrkene av mekanik. Det er jeg. Det var jeg. Kan vi catche den? Ja, jeg skal få oss en drøye, vel? Her og her og her, så. Kan jo. Sunna? Yes, jo, takk. Bra. Så sier jeg Sunna, Bjørn. Ja, the usual way. Så, her. Jeg har hudj. Får man säga? Så är dyrskan av vägen där. Helt säkert. Det är hej. Gee, thanks. Fattel, jag ska redan tänka att man kom till Nank. Ja, gör det bra där. Jag kan långa mest till aggregat. Jag har säkert alla bäst för kroppen. Jag ska ju prata. Ja. Ett av det som jag har försökt är mest för följande. Morgon gav oss valen. Morgon handlar vi om. Bare nok, hva? Fælende, siden jeg får dårlig drift, da. Hva er for noe her som er nek bedre? Nek bedre hva? Du vet inte om. Nej, jag vet inte om det. Cut. Well, då har du det. Gang short, ja. Tjaft! Vi skriver det bara. Så brukar jag prata om det, så... Som om det har livet. Ja. Vad ska jag säga mest för förra dagen så igen? Jag känner inte att det har livet. Jag har inte sett att livet ska efter. Jag har inte fått färd redan. Så fucking sände en sms, mail, ringte, kom åtta. Så jar. Sände mig en mail. Han säger bara att de inte har en tjejk som bor i DK. För helvete, jag har bara sagt av Vimme. Så jag sa att det var mycket bättre. Så klarer han ikke bedre å handle, da. Seriøst. Et SMS. Da, det er ikke feit med at du har livet på ham, men... Hei. Det er ikke lort. Så jeg vet ikke om det er kutt. Steren er ikke, altså... Det sier bra til. Jag gick dit, kom dit och köra mig bättre. Ja, fuck här, man. God. God! Jag vill vi tvinna dig approval, exorcisa alla ringar, tankar och hött i alla hans. Ja. Helvete, ja. Okej. Ta som också, som har sig just.
Det är alltid gossip. Ja. Hej tid. Har du sett den nya James Bond filmen? Nick Quantum of Solace. Ja, så han var kan socka. Ja, den är den bästa James Bond filmen. Men jag vet kommer stiga nu. Hej, annars för den bästa Bond jag tycker. Roger Moore, han är så kvättraslig som Daniel Craig då, så snär mun. Han är skoj sin humor rätt snä. Ja, okej, Pierce Brosnan alltså. Han gör det gott. Alltid det Andrew Joshua Lucas och George Lazenby. Ja, Lazenby. Gus like Louis with sniffa. Helt ärligt. Alltså alla till den närmaste James Bond chair på Bukowski. Från där så hamnar han gott ut i sin notebook så där. Skulle han sjukas med Goer 007? Ja, vad ska jag? Är nog att tycka så för en Bond hodnige. Jag tar väl det spännande lite till Alan i er bara här. Nej, vad ska jag? Vi ska nog du existera att två år till. Och tycker vad du? Så är du skilt. Är stilla. Bara. Nu hör du alltså några missförstånd. Kristian filosofia sent. Nej. Alan. George Dyson Beaver är skötta med den valjar män. Och vi var extremt undermäktig. Helt förstås. Men vad ska jag? Fuck där vad som det landet nu. Så vi så gott så på veckan som landet nerbarn. Det händer inte. Man kan inte neka för dem. Och så får sån utbyggning. Det är simpelt en åtta ger att en Emma filter ett Emma lager. Okej. Och så det är räcker att få några filter. Okej. Även så som det är snarare tycker faktiskt på man kan göra några fett för ju. Fisk. Kusten kan man göra några fett för ju. Så det är ganska läsa till advokat, ekonomi för ju. Kusten kan man bitcha land upp av då. Ja, alltså tills för det heter mycket viktigast i en land. Kan definiera det som viktigt, tänker du över? Viktig ting? Come on. Alltså, hvis man kan bygga ett land, att få sån där sån uppbyggnad sin egna land på ekonomi, ett land och kart. Ska man spela alltså gott samfulla på själv. Come on. Det kan ju vara att det bara man gänger bara runt här och lallar runt och dricker och åker här. Nej, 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 nej. Ett land är brukt för mig inte. Ett land är inte bara brukt för ekonomi och jorda. Ett land är ett brukt för en sal och en mättan. Ska jag kan du inte lämna för att det är utan tonlager ner eller sjönlager ner eller att lyssna med där ner och att rita med där ner. Come on! Jag kan inte lallar runt och åker här. Åker här? Jag kan ta sig om. Pröva att lusta efter själv. Det är sådana glöj som du har lyckat akkurat så här tankagångarna, hör du? Långa fuckas kan så ser det vet du. Heter målare, heter stött för. Heter man skulle det gott. Jag tänker mig skulle det gott att du får köra gott break. Du kör fast och gott break, fast och gott där. Och visst du kör fast och gott där så ändå det är en fucking epic wing som du styr med här vad det ändå en fucking block och så här. Han är så dräpande den här akra den här tanken på. Fuck vi orsa det där bara stick back. Alltså du push du alltså du gör allt så svart och vitt. Jag vet ska. Visst du hade det här svart och vitt så fucking förvånad. Okej. Come on, alltså. Här att det rönnar tvatt, alltså. Det är två och två som har släckt sig ändå i fyra här. Och slant kött arbetar samt käpp. Ja, men... Come on, du börjar gänga runt, inte ger. Lalla runt där och jag ska inte släckna sig ändå, alltså. Nu har jag tänkt på att fyra här. Jag kommer inte på sjur. Vad säger du? Jag vet inte, jag har inte vad jag kan säga. Du gör inte. Jag ska... Tack. Tack för ärligheten, ja. Till fem slutsvistorna. Det kunde gå inte bättre. Ja, det är inte nog inte värre. Helvete, som nu signas det här. Jag ser ju så det här lost. Men allt man såg jag i Roland efter. Ja, det är roligt. Kunde du göra värre? Nej, det här kunde så ju vrövrigt. Det du har stig avst ju i Roskilde Universitetscenter. Du vet att det är lite kul. Ja. Jag ska ta i början i. Sen innanför nästa veckan eller så. Jag ska möta en agent. Sally. Sally Dunderskård. Först för löjen hon är faktiskt här med alla fullkomna förälskar. Följt med. Han mest så säger
fullkomnan sem við inn. Þing saman við... Fyra manar aldrei á sinna sirkus. Altså... Vi var som... Altså, vi sitter og liksom... Breker en stått av mat. Vi var jo som eit. Og så gjerne så etter henne da hun var sjuk, og... Hun tverste jeg med da jeg var kjedder og... Græt, og... Simpelthen bare eit. Men sånn like... Så tog jeg Jack, altså hvis det er ikke brek kom opp, så var det bare ignoreret det, og... Ja, til enda så visste jeg oss bedre, men det var også galt. En av dagen, sier jeg min Ivor, tenk meg bare jeg er i syvende, men... Jeg er ikke så langt. Så bare frem. Säg det som matter of fact. Kan jag gå till det här? Alltså, jag måste bara respektera det. Det här ska jag göra så långt grann. Hon flyttade ut som. Ut i rödbölna. Ut med en löv. Jag var sorg. Alltså, simpelthen, knus. Men på en annan mata, då jag tog jag ginchen, så var det som allt gav mening. Och så var det lite... Jag tror inte jag förklarade det. Det var som att det gav bara mening. Jag kunde sitta i kvärar långt. Alltså, allt luktade jag. Så han bara... Jeg sa henne simpelthen i ødelen her i Danmark. Det orsker jeg ikke. Det for heim. Simpelthen, stakk jeg. Så jeg ikke bare kalt klassekammeratene, eller vinner, ikke gong på i skolen. Før bare. Men så... Jeg har ikke alltid fatt med sånn livet som tar her igjen. Så allt om jag följde mig över livet här och tjänade henne så kom vi färre rest. Nu bygger jag bara hem. Jag har aldrig egna vitt. Du har ju så redan lägga klä om att ta mat och alla. Jag var aldrig så var för att sutja det är olan natt. Det är ju lite. Det kunde vara en äggvärd. Jag var rejvar om något som vann. This cold night will turn us all to fools and madmen. Shakespeare? Yep. Till. Det var gott kvar. Allt det var gott kvar. Kom här. Allan. Kvi till Danmark. Ja, tjena. Fikk så ganger her. Skulle han i danskånd, så... Jeg er tanke på å finnes det. Nå kan jeg bare supplementere hvem som er fartkjær og tagge noen bachelor. Ja, men så... Brenn du før da? Da var han der, da. Ja... Finnes det, ja. Sikker? Nei, vi er bare nere i skånbeina vi. Jag följer mig. Kom igen, är det något gott inkvän? Jag ska tvinga mig att dräva det.
Det var vel. Her er jorda. Skjønner du? Fattel. Skjønner du. Tenk at det er langt jeg tvinger meg til å dreve det. Det gjør det. Der da? Yes. Hetta lúð en la ber fantasi vengar ein skriu og gat flutjal frá verliga leat ei nú eko fuskuyo sjó e ei lúð havi ikki istan Vi tjemur langt, rymur sjøkt, syndur høgt, syndur lagt. Kvønn ve vindur blæsur, hevur ongan tutning, tja mer, tja mer. Mamma, jeg drepa en mann, jeg gjør det kvært jeg kan. Nu är han dejer som en spann Mamma Lyve vär som ut Och du vi hade ofta som var ett bud Mamma Dodja vill jag Vittje är det att du är i morgon Halsoa, som å vatje hei i tudning. Og sent, tøyen kommer ned, der en ukkastir etter rig, krapur pøynes atla tøy. Farvel, mine viner, er rymme nu. Må fjæra bursdag møta sannleikan. Mamma, Det er nu dodja. Det er nu dodja. Dodja vil jeg, og vi ser at du er morgen. Er something good ungen, eskar med hander Something good ungen, eskar han Fajer ångan, tommen og det Til at du blir kjent, kan det få fri Jehova, nei, du får vart han ikke fri Jehova, nei, du får vart han ikke kål Jehova, nei, du får vart han ikke troll Kål! Du var aldri fin! Du var aldri fin! Du var aldri fin! Du var aldri fin! Nei. Ja, vent bare nå. Bare kvar inn der, i rett her. Jeg stopper ikke å bare etter dere. Yes. Okay, man. Yes.
Ska jag kunna? Ja, jag ska nog köra. Vi pratar ju kun. Jag kan jag ska. Fetch igång. Yes. Oh man. Ja. Nå. Du har en minne. Ja. Jeg svenker. Working? Ja. Det er bare bildjøren. Ja. Bildjøren! Shit. Jeg hørte du pøynar og glintra til at du lengt bortur vær og at du i nokt vil du sida i høtta lægir kja mær du manns vera gaur vim du beste at han løta du fruer i frat og i noen visje, så sitter du atter her. Du høg og slokker en mygle, som heimen og i følnen ikke ber. Til stinkande lyk gjerst du lyve, og læra du ytla du gjer. Hver hever og i det du være,